keep us appointed for these memorials. The most that I could, and that's at least we... Jag känner att vi har en massa potential här. Nu ska ni få lära er diskons A, B, C. De tre viktigaste stegen i diskodans. Okay? Vi börjar med det första steget, så kallas det point. Eller travolta-steget, eller pek-steget. Ni bestämmer själva, men vi pekar upp mot stjärna. Kom igen allihopa. Och så pekar ni upp, ner, upp, ner, upp, ner. Inte öka i tempo, nej tack. Så, och upp. Oh!